gamla bondgården, eller vad det nu heter. Nu har vi hittat detta huset. Gamla gården. Så nu får vi hänga med helt enkelt. Det finns en dörr på baksidan. Men jag har hittat. Vi kollar. En dörr. Vi ser en dörr här. Som ni ser så är det en gammal jordkälla. Fast den är redan lite längre. Det ser ut som en gammal jordkällare eller förråd. Kolla in. Ja, ni ser ju, det är väldigt gammalt i alla fall. Okej då, nu går vi vidare. Du sa att vi skulle gå in. Ska vi gå in lite i skog? En gran som inte har grenar här. Vart leder vägen? Inte. Nej, vägen. Det ser ut som ett gammalt äppelträd eller någonting. Vägen. Nu undrar jag vart vägen är. Och du ska få ditt svar. Jag vet inte någonting. Okej. Hit oss. Vi går tillbaka till trädgården. Vet ni? Jag har hört talas om att det finns kattungar här. Så vi ska väl se om vi kan hitta dem. Igen. Jag tror jag måste vänta på min kamrat. Okej. Det verkar som vår vänner här har tappat talsinnet. Så nu går vi utan henne helt enkelt. Ska vi se om vi kan hitta några kattungar. Här var det inga kattungar. Vi drar nog vidare till andra sidan strax. Fast just nu så zoomar vi in på min vän. Det är jätteroligt och lite knäpp ibland. Okej då, vi kan nog gå vidare nu. Utan här var det ganska stor hög med älgar, såg man in på den. Som ni ser så är det ganska äckligt med älgbajs överallt. Kom nu, då går vi vidare innan det äcklar oss allt för mycket. Jag tycker att vi pausar här och väntar tills min kompis kommer. Så dra upp den i himlen nu och så kommer vi tillbaka snart. Ja, nu har min kompis kommit tillbaka här från sin sten som hon hade hittat på sin mossa. Och nu så springer hon igen. Nu får vi klara oss utan henne helt enkelt. Så jag tycker att vi börjar från början. Så ska kameramannen hålla och gå ditåt lite. Sådär, nu så är vi på jakt efter de söta kattungarna. Vi ser inga kattungar, men jag tror vi har
perfekt ställe. Nu kommer hon igen. Nu kommer vi fortsätta innan hon tar av tid. Världen har sett allt annat. Nu ska vi se om vi hittar någon katt. Jag ser den. Undrar vart de andra är. Vi såg i alla fall några när vi gick hit. Jag kan se den. Kameran har nog lite svårt att komma hit. Jag tycker att vi stänger av kameran lite tills vi har hittat en ännu bättre sök. Vad gör du just nu? Ja, då fortsätter vi att gå. Okej. Jag tror vi pausar lite till för att vi har inte hittat några direkta sötisar än så länge. Så vi pausar nu och så fortsätter vi senare.